Ska vi ligga? Nej. Nej. Är det nu? Sen. Oj. Sticksigt. Va? Jag har ju raka benen. Ja, sexigt. Sa jag ju. Jag tror du sa sticksigt. Nej. Vad fan? Fuck, du var så jävla dum. Vi skrivit ut dem. Är du 75 år gammal eller vad fan? Va? Skriver du ut biljetter nu för tiden? Nej. Men vi har varann. Nej. Jag tänker att vi är i Stockholm nu. Mm. Eller, Kungens kurva blir det ju, det är ju nästan 2 mil utanför Stockholm. Du vet att det var mycket lättare med parkeringar? Jo, men det var mer att det var en julklapp från mig liksom till dig. Då kunde jag ju bokat, så hade vi hamnat... Ja, i... men nu bokade ju jag. Ja, det blev jättebra, blev det. Jättefint hotell. Ska du ha tröjan? Ja. Vi köper den på Lindex hemma istället, och slipper vi släpa på den här om vi ska gå dit. Den finns inte på Lindex hemma. Jag ska skriva till bilden, jag tror då. Jag vet inte, vad tänker du att du ska skriva? Typ bara lördag i Stockholm. Kanske 2 emojis eller något. Jag tänker att du skriver något om mig. Nej, men du syns på bilden. Jamen. Kolla fin. Man brukar skriva någonting till den personen som är på bilden. Vadå, typ lördag i Stockholm med Lovisa? Men Lovisa, är din kusin eller? Gå inte till Pinchos med sin kusin eller? Kan du inte skriva i Stockholm med min älskling då? Nej, så skulle typ Alex skriva, inte jag. Folk vet att vi är ihop ändå. Nej, vet du vad du kan skriva då? Nej, då kan du skriva i Stockholm på weekend ensam. Jag må leva, jag må leva, jag må leva i man tar sig kragen.